vid kärnkraftsolyckan i Tjernobyl i Sovjetunionen, nuvarande Ukraina, i april 1986 spreds radioaktivt cesium över stora områden. Cesium sönderfaller exponentiellt och halveras på 30 år. Okej, om vi tänker att från första början, det var 100% eller 1,0 om ni vill. Efter 30 år, då blir det halva 0,5 då. Okej. Hur många procent cesium sönderfaller varje år vi ska leta efter? Vår y är lika med c multiplicerar med a upphöjt till x. Vi ska leta efter a. Okej. Så har vi c, vet vi redan, det är ju 1. Så vi ska leta efter a. Så har vi 0,5. Är lika med c är 1, då behöver vi inte skriva a upphöjt till 30. Så har vi a är 0,5 upphöjt till 30 där upphöjt till 1/30. 1/30. Så vårt a är ungefär nu då 0,5. Nu är det 2 istället. 0,5. Upphöjt till. Nu är min bäckare här hackat. 1 dividerat med 30. Då är det 0,9. Sjö. Så hur många procent cesium sönderfaller varje år? Så vi har 1 minus 0,9 sjö. Det är 0,023. Det är ju 3 och sen 2 och sen 0. Och det är 2,3% ungefär i alla fall. Okej. Därför vi har inte det exakta här egentligen. Vilket år är det återstående mängden radioaktiv cesium från Tjernobyl avtagit till 20%? Så har vi i är lika med 0,5 upphöjt till 1/30 upphöjt till x är det. Eller vi har 0,5 upphöjt till x genom 30. Betyder det. Så vi har ju 20% kvar. Så har vi 20 eller 0,2 är lika med 0,5 upphöjt till x genom 30. Nu ska vi titta på använda grafisk då igen. Nu ska vi använda 0,5 upphöjt till x genom 30. Jag vill inte skriva 0,977. Jag vill ha exakt. Det är därför jag har skrivit x genom 30 istället. Och det ska vara 0,2. Så, då har vi draw där. Vi ser ingenting, så är zoom. Auto. Så vi får hoppas att vi ser. Ja. Den är där. Vi kan bara fortsätta här nu. Aha, där är så lång tid. Vi tar zoom. Out. Så att det blir mindre. Nu kommer den. Där. Så Gesol. Intersection. Som ni ser.
när det är bara 20% kvar. Det är, så har vi x är cirka 70 år. Det är, eller efter cirka 70 år. Så det är bara 20% kvar. Men frågan är, vilket år har den återstående mängden radioaktiv cesium från Tjernobyl avtagit till 20%? Så har vi 1986. Där har vi med 70. Så har vi 6, 5, 0, 2. Så svaret är år 2056.